Henke, glöm inte att det är uppkörning. Jag har ju tränat så hårt, jag vet att du kommer klara det. Jag måste kila nu, hej då! Tjena, du som är Henke. Ja. Ja, förra prov nu då. Ja, uppkörning, fy fan. Ja, då... Alltså jag kommer klara den här gången, inte som förra gången. Nej, men då kör vi, då kör vi Henke. Nej, det är inte den bilen vi ska ha. Inte idag. Jag tror den bilen. Nej, vi ska ha den här borta. Ja. Ja. Jaha. Alltså, man kan inte öppna framme så man får klättra in här bak. Hoppa in. Du får hoppa in. Alltså, det är lugnt. Jag hjälper dig med benen. Finns det ingen bil? Nej, tyvärr. Inte för dig, Henke. Så vad ska jag göra? Du ska klättra in där. Så sätter du där. Jag hjälper dig med benen. Ja. Kan inte du göra detta istället? Nej. Det är så man måste kunna. Okej, är det bara... Nej! Okej, är det bara... Nej! Så ja. Nej! Är du uppe? Är du uppe? Ja. Okej, då slänger jag här. Kör vi, Henke. Du kan starta bilen nu. Ja, då ska vi ha säkerhetsprov, Henke. Du vet det vanliga. Starta bilen och sen gå ut och kolla blinkar sen. Okej. Tack. Så. Men blinkersen funkar inte. Precis, blinkersen funkar inte, Henke. Vi ska kolla en sak till. Motorhuven. Kom igen. Det är lätt i bil. Ja, som du ser, Henke, det är en fin V6 med två cylindrar. 0-100 på 3 minuter. Ja, var sitter generatorremmen någonstans? Alltså... jag vet inte riktigt. Liksom... Ja, precis, Henke. Du har ingen generatorrem och kylarvätskan slut. Vi får ha in i bilen snabbt för fan. Kom igen. In i bilen, kom igen, snabbt. Du har ingen kylarvätska, kom igen! Bra, Henke. Ska köra ut på landsväg. Jag ska gå med lite solkräm. Det är solfaktor 8. Okej, Henke, du kör på landsväg. Vad är en lämplig hastighet att hålla här? 110 km i timmen. Och... Henke, det viktiga när man kör bil är att man alltid fokuserar. Gul bil! Nej! Gul bil! Ja, sluta! Inte roligt. Ja, nej, i alla fall. Men man ska alltid vara fokuserad. Ta det höga här framme. Vi köper korv! Så ja, bra, Henke. Kör in här så backar. Ja, det gick ju bra, Henke. Ja, jo. Men nu ska vi testa och backa lite. Men det är skitvarmt. Jag får ta min tröja, mina muskler måste vädras, liksom. annars så blir de inte större. Okej. Okay. Lugnt, men ta tröjan. Ja, ja. Ja, för jag tränar på Victoria, vet du. Ja, det är lugnt, ta tröjan. Ja.
ska bara gå och pissa oss, okej? Okay? Alltså du vet, det här är uppkörning och det går på tid. Palla! Fan vad skönt det är att pissa. Ja, ska vi köra nu då? Ska vi köra? Okej, vi kör vidare. Mycket bra Henke. Du fortsätter att köra rakt fram. Ja, okej. Alltså jag är lite skitnervös alltså. De här jävla körskolorna har fuckat mig. De har blåst mig på flera hundratusen. Fan, det är 80 lektioner. Det är klart att uppköra dig, vad fan? Ja, men inte jag Henke. Det här är riktig körskola. Körskola? Nej, jag menar uppkörning. Skitsamma. Du vet vad det är själv. Åh, kolla, snygg brud. Helvete! Med glasögon. Jag säger ingenting! Kör rakt! Nej, för helvete! Kör rakt! Okej, Henke, det är... Vi ska göra ett litet stopp här framme. Okej. Ja. Jag ska bara ta... Vad är det? Jag ska ta hand om lite business bara. Det är lugnt. Så jag vill få mitt körkort. Ja. Hjälp dig med detta så får du körkort. Ja, in där snabbt. Jag ska bara fixa lite. Stanna här. Jag snart bara stanna här. Tiden ute, då kör vi hem. Okej. Yes! Akta! Henke, klarade du det? Nej. Nej, okej. Okay. Men du vet, det går bättre nästa gång. Ge inte upp nu, Henke.